Jag säger Hjärtligt välkomna hit. Vi ska ta och höra lite mer om börsaktuella Combined X. Jag sitter här med vice vd Oscar Godberg. Välkommen hit. Tack så mycket. Och du, det ska bli spännande att höra mer om Combined X. Kan inte du förklara? lite med dina ord? dina Vart kommer ni ifrån? Och vart står ni idag? Och Vad är ni för ett bolag? Det kan jag såklart göra. Och vi kan väl bara börja. Combined X är en familj av specialistbolag som hjälper våra kunder att ta tillvara på digitaliseringsmöjligheter. Ja. Det är liksom den väldigt enkla, eh, rena berättelsen. Ja. Eh, Vår historik och var vi kommer ifrån eh, i grund och botten är att vi är, ett, vi är ur ett, eh, ett kolstabaserat bolag som heter Ninetech. Ja. En gång, eh, som grundades redan 1993. Eh, så. Eh, så vid... Det är fortfarande kvar i Karlstad? Ninetech är fortfarande kvar i Karlstad och faktiskt ett av våra bolag fortfarande i portföljen. Ja. Eh, ser lite annorlunda ut förstås idag då, jämfört med hur man såg ut eh, 1993. Eh, så. och man, men man grundades som en it-konsult? Man grundades som en it-konsult i, ja. i en bransch som inte riktigt visste vad it-consulting var, då 1993. Ah, okay. ja. eh, man jobbade med mainframe ja. och var lite mer de här gamla doktorerna på datorer på den tiden. Ja. Eh, så. Och, och, och sen då, Hur blev det Combined X? Eh, men det är en, egentligen en berättelse av, av eh, historiken. Eh, ja. så. Uh, och att vi, vi hade ett antal bolag och var en ganska stor ägargrupp mm. i Ninetech uh, som under åren också då hade skapat ett dotterbolag som jag själv var med och grundade, som hette Netgain. Ja. Uh, och någonstans här kring 2015 16 så började vi fundera i den här ägargruppen... Va, vad, är det, vad ska vi göra med det här? Ja. Uh, det var ganska många, hade lite olika ägarstrukturer och så här uh, och funderade på liksom, hur ska vi kunna liksom bygga något strukturellt framåt. Ja. Och Det föddes egentligen, den här idén om, om combined excellence som vi faktiskt hette eh, våra första år. Ja. Eh, och sen 2020 då så använde vi namnet eh, combined X. Ja. Så. Och ni är en grupp av specialister. Ledordet liksom digitalisering. Ni hjälper kunderna med digitaliseringsprocesser. Eh, vad är det mer specifikt? Vad, vilka typiska kunder? Vad är ett typiskt uppdrag? Men det är väl så här att för det första, typiska kunder för oss... Vi, vi, vi är ju nio bolag idag. Ah, okay. Det senaste, Attentic, ja. blev ju en del av oss så sent som du, månadsskiftet eh, januari-februari i år. Ja. Eh, men det är klart att alla de här bolagen har ju, så att säga, lite olika inriktning och lite olika kundsegment. Eh, så. Men om man ska titta på liksom summerat, så är liksom vår största vertikal om man så vill, då, det är tillverkande industri. Ja. Och sen har vi handel, vi har livsmedel och säkerhetsbranschen som är liksom våra stora kundgrupper. Men eh, respektive bolag sen, är ju, har ju liksom sina styrkor och svagheter i någon av de här. Så, eh, ett typiskt kunduppdrag för oss handlar ju väldigt mycket om att, att eh, leverera ett team, en, en grupp av konsulter, till kunden. Eh, och där vi tillsammans med kunden bygger ett långsiktigt partnerskap. det vill säga att Vi blir en del av kundens digitaliseringsfunktion. Eh, väldigt, väldigt nära kopplat tillsammans med kunden. Ja. Så. Eh, och Det är väl liksom en, en, en del i det. Och Då är det ofta uppdrag över längre tid, låter det lite som. Det är uppdragen. Ja. Vi söker gärna den typen av samarbeten eh, där vi får uppdrag över längre tid. Eh, så. Och att vi lär känna varandra och kunden. Eh, och Vi kan få skapa ett värdeskapande i en sån process. Det finns ju ganska många it-konsulter där ute. Vad skiljer er från övriga? då? Den stora skillnaden, kanske uppenbart, då, det är väl egentligen den här idén om att familjen, alltså -brandstrukturen, och det är brandstrukturen liksom, Den har ju vi byggt då, när vi satte och funderade på vad vi, skulle, vad vi skulle göra med den här strukturen 2015–2016. så var ju det en analys av liksom, hur ser marknaden ut. Hur kommer liksom köpbeteendet se ut på den här typen av tjänster? Kunderna har blivit väldigt mycket duktigare. och Vi trodde att det här här med hela den här idén med specialisering alltså att mö kunna möta det högre kravet som kunden har genom en tydlighet det. det var ju liksom grunden till den här idén om, om specialistbolag. Vad handlar det om? Det handlar om att vi ska få kunder som vill betala bra ja. för våra tjänster. Det var det var in på också. jag komma Som specialist har man möjligheten att kanske styra pricing power lite bättre. De förvärven ni har gjort mm. har ju generellt sett varit ganska lönsamma. Va? Vi söker ju inte bolag så att säga, som vi ska göra turnarounds på. Nej. utan Vi vill ju ha bolag som kommer in med den här typen av specialisering, ja. en bra kultur och också bra, bra siffror och bra nyckeltal. Men som också där entreprenörer och ägare ser samma sak, gör samma analys av marknaden som vi själva har gjort. Ja. Så, att säga. Eh, så att Målsättningen är ju att hitta bolag som stärker våra nyckeltal eh, från dag ett. Eh, så. Och Det har ju varit nu de senaste åren ett förvärv minst per år. Och så har det har varit. Och Är det lite en ambitionsstrategi framåt också? Nej, men här kommer ju kopplingen till bland annat då, till vår noteringsresa. Förstås. Ja. Eh, eh, vi har ju en ambition av att, att öka den takten något. Ja. Så att Det är riktigt, det har varit ungefär ett par år i snitt sedan 2015 eh, Och När jag säger att vi ska öka den, så får man säga det. Då är det ju i alla fall fler än en. Då, då. Ja. Så att minst två. <laughs> ja. eh, så. Ja. Eh, men det är viktigt att komma ihåg tror, att, att vår syn på oss själva är ju att, att förvärv är sätt för oss att växa, ja. eh, men våra, det vi egentligen sysslar med är ju att skapa välfungerande eh, bolag med specialisering i den här branschen. Ja. Och, och, och Det är ju er absoluta viktigaste tillgångsmassa. det är ju Era anställda, konsulterna, ja. expertisen. där. Mm. Hur jobbar ni med att behålla dem, få dem motiverade? På vilket sätt jobbar ni med det? Liksom? Ja, och helt riktigt. Och jag menar, den första delen... Här, här här fanns ju faktiskt redan den här idén om, om ja. Helt enkelt att Jag brukar använda citatet att it och digitalisering är så förbaskat brett. idag. Det är allt från att sitta i sack och, sack och vara kreativ till att gå i en datahall och dra, dra kabel. Ja. Det här är helt olika människor. Ja. Och De vill ju förstås hitta och ju jobba med likartade människor, som så att säga, är experter på de saker som de är experter på. Så det tror jag är en av våra viktigaste så att säga, krafter när det gäller att attrahera kompetens. Alltså att låta de här specialistbolagen bygga kulturer och arbetsmiljöer som attraherar Just det. den typen av människor man söker. Men sen är det också så att vi, vi har ju också en, en annan dimension i oss. Vi är, ju, så att säga, vi är starka så att säga, utanför de riktigt stora storstäderna. Okay. Så. Och vi tror också det att på de här mindre enheterna så att säga, kan bygga väldigt starka arbetsgivarvarumärken. En annan typ av stolthet, lojalitet kring sitt varumärke Eh, om man finner sig så att säga, kanske utanför då, överhettade Stockholm, ja. Göteborg och till viss del även, även, även Malmö nu för tiden. Ja. Eh, så det är också en sån, en sån, så att säga, sån process då, som, som, som gagnar oss när det gäller att, att behålla kompetens. Och I dagsläget, eh, marknaden är då Sverige? Eh... Marknaden är Sverige. Vi, vi, apropå förvärv, ja. vad vi är och vad vi söker. Vi söker bolag med Frankrike i Sverige. Eh, och Sekundärt då då, eh, så tänker, vi, tänker vi Norden. Just det. Så. Men vårt fokus är så att, säga, att förvärva bolag med bas i Sverige idag. Och Det är också kopplat till det, att även om vi finns med bolagen nu så att säga, på, på residensstäder så är det så att marknaden som bolagen jobbar mot allihopa är ju nationell, ja. så att säga, och, och Ganska ofta nationella bolag eller lokala bolag. Menar, I och med att ni är då lokalt på mindre orter man kan bygga en närmare relation. kanske. Så är det. Men samtidigt ska man ihåg att det är lite grann idén med den här specialistbolagsmodellen det är ju att, att säga, kunna möta upp inom vissa nischade segment med varje varumärke. Och Då blir det liksom naturligt att det blir den nationella marknaden. Okay. Mm. Och Kunderna tenderar att liksom, söka sig till dem som de, liksom, den typen av expertis som man faktiskt specifikt behöver, ja. oavsett var den finns idag. Ja. Eh, så. Och Nu är ni ju börsaktuella. Mm. Och lite det du redan varit inne på. Förvärv kommer att vara en komponent. framåt. Har ni satt lite finansiella målsättningar? Vad... För investerarna att fundera men, på. Så, så är det. Ju, och det är klart att vi har gjort det. Och jag menar, ett, ett, en, jag menar, vi, vi är ett konsultbolag. Ja. Och, jag menar, det innebär ju att liksom, direktavkastningen hos oss kommer att vara liksom väldigt bärande. Ja. Så att Vi har ett, ett rörelsemarginalmål på att vi aldrig understiger 10 mm. Vi är redan där. Vi, kommer snart släppa våra, vi har precis släppt vår, vår Q4-kommuniké ja. och vi kommer in på 10,1 ja. marginalmässigt bara, under 2021. Eh, och Sen så har vi ju en, ett långsiktigt mål, då, då, att nå, nå eh, miljarden. Just det. Och det tänker vi formulera kring 2025. och Då pratar vi om en organisk tillväxt så att säga, som år från år ska överstiga marknaden. Ja. Och sen så adderat då med de här en till två eller flera eh, förvärven. förvärven då, då, så att, så att det kan man väl säga. En marginal över 10, 10% mm. och eh, ett miljardmål då, eh, kring 2025. Spännande. Och, eh... Det är ju combined x, en, en familj av specialister. Uh, och du du själv är själv sprungen därur. Kan du berätta lite mer? Vilka är ledningen? Uh, vilka är styrelsen? Ja, om vi tar det från början så så är det väl så här. Om vi börjar med ledningen ja. så, så är det, ju då jag själv, då, som har vice vd. Och, och egentligen också, mitt Vice vd är ett ganska allmänt begrepp. Jag jobbar mycket med förvärvsfrågorna. Liksom ja. min, min, min Sen har du Jörgen Kvist, eh, som är vår koncernchef och vd. Jörgen har ju en historik bland annat som, som mångårig vd på eh, tidigare noterat bolag som eh, så DGC. Förutom mig själv då så har vi en Anna Hedström, som är vår CFO. Eh, och Sen så har vi en administrativ IR-chef, Björn Magnusson och en marknadschef som heter Mikko Grönholm. Eh, så. Just det. Ja. Eh. Och ägarmässigt, eh, här nu inför noteringen, eh, mm. hur ser ägarbilden ut? Ni har också... Det finns ett, mycket, ett stort ägande från er i personalen. Så är det. Och det. Det var ju kopplat till den här ja. berättelsen. Egentligen. Vad ska vi göra med den här diversifierade ägargruppen? Hur vi kom till. Så, så att vi har ett stort ägande. Vi är nästan 180 medarbetare som ja. äger någon del av gruppen. idag. Men sen gjorde vi också då en, en, en pre-IPO här i november, oktober, november och tog in ett antal ankare som också är med oss nu och ankar, ankrar, det. ska det heta. Noteringen. Ja. Edastra, Unionen, Spiltan ja. och ett antal så att säga, privatister. Just och Sen räknar vi med att vi kommer att klä på oss ytterligare ett ankare i noteringen i form av Klients. Ah. Så. så vi tycker om en, en, en stark och bra ankarbok. Ja. Spännande. Ja. Du, Oscar, vi ska själv prata om Combinex länge. Vi göra. Det låter det som. Ja. Äh, är man nu som äh, investerare lite nyfiken, då finns det ett prospekt här nu. Äh, och, äh, där kan man läsa på lite mer. Mm. Stort tack för att du kom hit och berättade mer om Combinedex. Tack så mycket.